Advantech har meddelat att de kommer att fasa ut flera utav LR77-modellerna med ganska kort varsel. Det handlar kanske framförallt om enheter som har wifi som plötsligt tas ur produktion. Men det handlar också om flera utav LR77-modellerna Basic och Full. Och de här modellerna vet vi är populära trotjänare. De finns ute i större mängder. Så vad gör man nu? Jo, den korta fixen det är att du byter till den routern som heter ICR 3231 eller 3211. Men sen finns det också routrar både i ICR 2400-serien och sen så kommer det nya routrar under våren. Men i det korta perspektivet så kommer det vara lite svajig tillgång på Advantech-routrar. Det bästa sättet att hålla dig uppdaterad är att prata med oss eller chatta med vår kundtjänst som du kan kontakta via vår hemsida. Och vi kommer löpande att publicera information i en tråd om hur du byter och hur det ser ut just nu för stunden. Mer information om det kommer i en länk i klippet nedan. Så om du bläddrar ner i beskrivningen på klippet så kommer du kunna läsa mer om hur du kan få aktuell information där. Har du några frågor så som vanligt hör av dig till oss på 08 659 43 00. Tack och hej!